Välkomna tillbaka till min kanal. Jag orkar inte riktigt fixa mitt hår. Så att ja, det ser ut som det gör. Jag behövde ha i torrschampo och det ena torrschampot jag har hatar jag. Alltså det är hemskt. Den här gröna från Maria Nila, för alltså det enda den gör det är att, alltså den gör håret så himla strävt och den bygger upp så himla mycket. Alltså jag känner verkligen att jag har det i håret och det är liksom, alltså det är som ett hårspray typ. Verkligen hatar det torrschampot. Men det var det jag hade hemma, så det var det jag fick använda. Och förhoppningsvis så tar det slut snart så att jag ska få använda det. Ja, alltså jag känner verkligen det här bak, alltså det går inte ens att ta, alltså så här händerna genom håret för att det blir så jävla, alltså det byggs upp så mycket. Jag hade faktiskt tänkt köra till Erikshjälpen, en second hand butik, och se om de har ett skåp där idag. Jag är ju på jakt efter ett litet skåp till köket. Antingen helst med lådor man kan dra ut, men det funkar med ett annat skåp också. Jag vill verkligen inte ha det så stökigt som vi har det i köket just nu, men vi måste ju ha det stökigt därför att vi, alltså vi kan inte lägga in grejerna i något skåp för det finns inga skåp kvar. Det är samma sak här i vardagsrummet, jag har fortfarande lådor som inte blivit upppackade och så, men det är ju för att jag inte har kunnat köpa de här Ivar-skåpen som vi har pratat om 1000 gånger. Jag ska kolla IKEA bara för det, men igår fanns de inte i lager. De finns i lager. Okej, då kommer jag köra till IKEA först. Allting som är kvar här nu ska in i de skåpen. Och eftersom jag ska betsa dem och sånt här också och det tar tid att bygga ihop dem, så tar det lite tid innan de kommer upp. Så det ska jag verkligen göra. När öppnar IKEA? Jag tror det är 10:00. Ja, öppnar 10:00. Okej, då är det lite ändrade planer. Vi kör till IKEA och sen så kör vi på second hand. Alltså jag tror aldrig här har varit så lite folk. Jag kollade inte på klockan innan jag körde, utan jag bara rensade ut bilen så körde jag. Klockan är 9:50, de öppnar 10:00. Och jag har aldrig sett så här lite folk på Välar. Alltså det var inga köer till att köra hit och liksom jag behövde inte stanna en endaste gång i rondellen och såna här grejer. Alltså det händer aldrig. Så det är en första gång. Känns väldigt konstigt. Men som sagt, jag körde hit här på dirren för att jag vill ha de här jävla skåpen. Och jag vet att det är fler som vill ha dem, för de tar alltid slut. Det skulle finnas 10 lager nu. Så jag ska springa in och ta dem. Här är den. De är äntligen uppe nu. Alltså, jag tror inte ni förstår hur tunga de här är. Alltså jag fattar inte hur jag orkade, alltså bära över dem på vagnen, in i bilen, ut ur bilen. Jag tror man kan säga det, svetten den rinner, det är så himla varmt också. Jag sket i att åka på second hand för att de här tog ju upp ganska stor plats i bagaget. Egentligen hela bilen. Så jag hade ändå inte fått plats med ett skåp om jag hade hittat det. Nu ska jag börja bygga ihop skåpet. Jag tror jag ska ta ett i taget för att jag ska betsa det också. Så behöver jag lite utrymme till att låta det stå och torka. Så. Jag bygger ihop de här på kontoret, för här har vi redan kartonger utlagt från när jag betsade de andra. Sen så kan jag även stänga dörren så katterna inte springer och får bits på sig. Det är inte så trevligt. Paus.
Jag har lyckats få ihop ett skåp nu. Många svordomar senare. Nu ska vi faktiskt ta och göra lunch. Jag hann inte äta någon frukost, så jag börjar bli jättehungrig. En sak som jag alltid får så här panik över när jag tittar på YouTube-videos, när folk typ målar och sånt här, det är när de har på sina vanliga kläder. För, alltså det kvittar typ hur man gör, det kommer stänka. Och liksom, varför skulle man vilja förstöra typ ett par byxor och en tröja bara för att man målar? Jag tar alltid på mig någonting sånt här som jag inte bryr mig om. Men så fort jag ser det så får jag panik. Nu är jag färdig med en till. Här får tyvärr inte plats fler. Kolla, så tror jag är. Jag har börjat fjällningsprocessen. Det här projektet med skåpen har tagit nästan hela dagen. Jag började på det vid 11 och nu är klockan snart 4. Men det, alltså, det tar ju så tid att sätta ihop det och sen tar det tid att betsa, för att man måste vara så himla noga och verkligen arbeta in betsen i träet, för annars blir det fläckigt och fult. Så jag tror faktiskt inte att jag kommer bli färdig helt med detta idag, utan jag tror jag kommer få fortsätta imorgon. Jag måste visa er en sak i sovrummet. Igår så städade jag undan här. Här har ju varit kaos, har stått grejer på hela bordet. Har varit fullt med flyttkartonger och allt sånt här. Men jag städade undan allting, la där det ska vara. Och nu så ligger jag sminkpenslar, men det är för att jag ska tvätta dessa. Så jag inte ska glömma bort det. Kolla så fint det blev. Det enda som saknas nu är en sån här bordspegel som jag vill köpa. Men jag avvaktar lite med det. Men så skönt att inte ha massa skit här. Vi börjar verkligen få bort alla flyttkartonger nu. För nu också när jag kunnat köpa skåpen så kommer det försvinna en del också. För att de där skåpen kommer rymma hur mycket som helst. Och vi kommer även ha plats till alla konsoler som vi har. För vi har ju Xbox, vi har typ 2 PlayStation, vi har Switch. Och annat skit. Bara att vi har det inte i vår lägenhet för att de är utlånade till andra. Men när de väl kommer tillbaka så har vi massa plats till att ha allting. Alltså, har den blekts? Den här tavlan. Jag tror fan den har blekts där. Eller är det som det har? Nej, det var bara som det ljuset kom in. Kolla, det ändrar sig. Jag trodde den hade blekts hela vägen. Jag slängde ihop en liten snabb middag med kesopletter och så toppade jag det med kesella och blåbär. Den sista är klar. Under tiden som den torkar, jag vill ändå att den ska stå och torka i typ 2 timmar innan jag tar ut den här, så att jag vet säkert att jag inte får någon bets på golvet. Men under tiden den torkar så tänker jag att vi ska måla lite listor som jag redan har spacklat. Så jag måste slipa dem lite först och sen så ska jag måla. Här är en bland annat. Här hade liksom hela listen alltså gått upp.
Mina växter ute på balkongen är väldigt törstiga. De ser jätteledsna ut. Jag skulle säga att det är över 30 grader i vår lägenhet. Alltså det är så varmt. Det är så här jättefuktigt också. Så allting är bara klibbigt. Jag gjorde det här lilla hålet för att vi ska kunna ta igenom sladdarna där. Åh. Jag sågade en lite större öppning så att det lättare ska gå fusgrejer. Jag ska koppla in TV:n. Allt är på plats. Ni ska få se så här point of view från soffan. Så här, alltså TV:n kommer ju ganska högt upp, men samtidigt så sitter man liksom inte och med så här gomnacke och kollar på TV, utan man sträcker ju faktiskt på nacken och tittar upp. Jag ska faktiskt flytta på min sån här Calathea för att det var några av er som sa att de ville ha mer sol. Inte liksom direkt sol, men att den liksom vill ha mer dagsljus. Och det får den ju definitivt här. Denna här mår inte jättebra. Den får stå här bredvid. Den är lite ledsen. Jag tror jag har övervattnat den faktiskt. I vår gamla TV-bänk så är här ju massa saker. Vi har spel. Vi har lite grejer som är till olika konsoler och TV:n. Och sen något annat skit. Så jag ska få in dem där. Alltså fan vad nice. Allt detta som jag satt in här nu. Det var det som var i TV-bänken. Och här är ändå jättemycket mer plats. Här i denna har jag massa krukor och vaser som jag tänkte att jag skulle få in här också. Dessa här tänker jag stå här. Jag ska bara flytta hit palmen här så länge. Så. Det är ändå ett ganska bra ställe att ha den på. Jag tänkte att jag skulle visa er mina sticklingar. Det här kanske ni tycker är jättetråkigt. Men ja. Jag tog lite sticklingar när jag var hemma hos mina föräldrar. Det är två palettblad. Det ser nästan ut att vara samma, men den här är lite mer orange-röd. Och den här är lite mer brun-lila. Den har till och med en blomma. Som ni kanske kan se, det börjar komma rötter. Detta är en sån här hjärta på tråd. Och där börjar också komma rötter på den. Sen har jag lite så här, satte för skojs skull, en pojolök. Igår. Och det har redan kommit upp nytt här. Så ja, vi får se vad som blir med det. Sen har jag ju satt palettblad själv. Jag har köpt fröer och sått. Och nu kommer jag inte ihåg var jag satt vilka fröer. För att jag köpte tre olika sorter. Men det är vissa där det inte har kommit upp någonting alls. Och sen är det vissa där jag har kommit upp. Men det går väldigt långsamt, det gör det. Det tar väldigt lång tid innan de växer upp. Och det tar lång tid innan de blir stora. Som de här var det jättemånga veckor sedan jag satte. Och liksom de här som jag nästan har satt precis.
är typ lika stora. Men jag tror att jag snart ska plantera om de här små. Det är första gången jag så här, alltså försöker föda upp en växt från grunden. Och jag har ju typ aldrig haft växter i mitt hem. För att de har alltid dött. Men jag har ju beslutat mig för att jag ska ta hand om dem. Och många som jag har haft nu har jag ju ändå haft länge. Kolla vilken fin kväll det är. Himlen är jättefin. Så här riktig mysig färg. Det är så varmt att jag svettas så mycket. Alltså jag svettas hela dagen. Alltså det känns som jag har alltså så här, kört ett hårt träningspass hela dagen. Så svettar jag just nu. Känns jätteäckligt och man blir så här äcklig klipp. Alltså jag klipper överallt. Jag tycker inte om värme om man säger så. Det kan vara ja, max 25 grader max. Mellan 20 och 25. Där trivs jag. För då kan jag ändå ha typ så här en kofta på mig. För det är ändå lite kyligt. Men det är ändå inte varmt varmt. Detta är alldeles för varmt. Jag hade planerat att jag skulle baka idag. Jag hade tagit ut ett recept. Som jag hade sett så såg skitgott ut. Jag skulle göra bananpaj också. För att vi har bananer i kylen. Som, alltså vårt kylskåp är jättekonstigt. Jag la in liksom helt färska. Alltså knappt mogna bananer i kylskåpet. De låg över natten och sen när jag öppnade på morgonen så är de helt bruna. Alltså så här mörkbruna. Ja, skitsamma. Jag tänkte baka i alla fall. Och då var det bananpaj. Ja, Selma. Jag sitter här. Du ser mig. Kom hit istället. Nej, men bananpaj och så ska man ha vaniljglass till och det såg så gott ut och lät så gott. Men klockan är 9 nu. Alltså, jag trodde inte... Ja! Kom hit! Jag trodde inte att de här skåpen skulle finnas i lager. Så jag trodde inte att jag skulle bygga ihop dem. Kolla nu busen. Nej, varför gjorde du så? Du väntar inte ner vasen, då blir jag faktiskt riktigt arg på dig. Jag ska snart klappa henne. Ni kan vara lugna. Alla ni som tror att... vi plågar våra katter. Du är anledningen till att jag inte kan ha en jättedyr vas. Jag har ingen aning om vad jag var i min berättelse. Men jag såg en jättegod paj, ville baka den. Kan inte baka den, det är för sent. Jag får baka den imorgon. Jag skulle egentligen också göra en jättegod soppa idag. Och baka eget bröd till. Men så blev jag arg och irriterad för att jag skulle laga mat. Och liksom jag är så här. Jag tänker ju i förväg att... ja, men, vi kommer vara hungriga vid typ 5:30. Och då måste vi börja på maten. Nu när jag skulle göra en soppa och brödet tar lite tid. Då får vi börja på maten kanske 4:20. Så att den är färdig i tid. Men så tänker ju inte herren i det andra rummet. Och då sa jag till honom att vi får börja på maten nu. Och jag tänker inte laga den själv. Liksom, du får hjälpa mig att skala potatis. Nej, då ska han spela. Så då blir jag arg. Och gjorde mat till mig själv bara. Så soppan får bli imorgon. Jag tänkte ju kamma Selma. Men hon har ju somnat här. Och Siri ligger och sover i hallen. Men jag får kamma dem när jag har tvättat mitt ansikte. Så får de sova lite till. Tänk att man ska behöva muta dig för att få kramma dig. Och säger man får man inte kramma oss. För några dagar sedan så... Sen, vi har jättemycket problem med att Selma har jättemycket tovor i pälsen. Så skulle jag klippa bort en sån här megastor. Och jag var ju liksom jätteförsiktig. Som jag alltid är. Men jag råkade klippa henne i huden så att det blev ett litet sår. Och alltså hon märkte inte det. Alltså så här, hon reagerade inte precis. Men jag... Samtidigt som jag gjorde det så kammade jag ju henne. Så jag tror nu att hon... Nej, när hon tänker på att hon ska bli kammad så tänker hon nog på att det hände. Så hon vill inte alls bli kammad.
och har inte välat de senaste dagarna. Annars så har hon alltid varit jätteenkel att kamma liksom. För hon har bara kommit och lagt sig och så har man fått kamma henne. Men jag tror att hon tänker på det. Och tror att det ska hända igen. Så nu är det lite jobbigt med kamningen för att det är svårt att få henne att vilja. Och vi vill ju liksom inte så här hålla fast henne och tvinga henne. Så vi behöver liksom så här bara ta lite i taget, försöka kamma lite då och då. Så att hon fattar att det inte var kammen som gjorde att hon liksom fick ett sår. Utan det var någonting annat. Mitt öga. Gud vad rött. Alltså det finns ju ingenting bättre än en kall dusch när det är så jävla varmt. Det är liksom Guds gåva till människorna. Satan vad mina ögon är röda, särskilt det här. Vad fan har hänt? Jag ska ta och göra mig lite te. Det är ju min kvällsrutin. Te och se på tv och ibland äta popcorn. Eller fruktsallad. Jag skiftar lite. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Vi ses i nästa, så glöm inte att prenumerera på min kanal. Hejdå!